tillbaka till Singalong. Alltså som ni vet så är vår bildproducent sjuk och nu har även vår kameramän drabbats av den här förkylningen. Så att, vad gör man inte? Man får helt enkelt köra på. Så du kan väl säga något? Ja. Hej och välkomna ska ni vara. Nu står jag upp, Linné. Jag måste kunna sitta och vara lite avslappnad. Okej, vi går över här till det här laget. Klas, gör något nu då. Ja, men, alltså, jag vet, jag ska hjälpa dig. Jag ska hjälpa dig med den här. Jag bara tänker så här. Det här är så jävla, jag fick en så jävla bra idé. Man kan, också, kan du hålla en stund till? Jag tänker så här, vi ska göra, hej och välkomna ska ni vara till TV3s dokumentärredaktion. Vi har lyckats få in alla tittare i TV3s, de som ser TV3 i en och samma studio. Så idag ska tittarna få se sig själva. Häng på här, René, så ska vi träffa alla tittarna på TV3 här. Och du hänger med här, bara lite grann ut här. Du är ju en typisk TV3-tittare. Tack. Ja, nej, det var en fråga. Du ser ofta på TV3. Absolut. Vad härligt. Och det, du har hela familjen tittar. Klas, nu räcker det. Va? Fan, jag orkar inte mer. Fan, vad fräckt det blir. Kom, häng på här ska du se. Följ med här. Titta här, har du en TV3-tittare till. Men alltså, jag tittar rekord på TV3 ikväll. Åh, herregud. Nej, jag känner att vi får köra utan den här. Eller har vi någon vikarie som kan hoppa in? Okej, Susie, du kan väl dra reglerna för nästa rond under tiden. En